Nu ska vi prata om faktorisering och ekvationer, och vi ska då använda en specifik metod där det är lämpligt att man ska kunna faktorisera för att kunna använda den. Och den bygger på att om vi exempelvis har x multiplicerat med y är lika med 0. Ja, det innebär ju att någon av de här faktorerna måste vara 0. Alltså att antingen så har vi att x är lika med 0 eller har vi y lika med 0. Något av dem måste det vara. Varför? Jo, för att om ingen av de här faktorerna skulle vara 0, då innebär det alltså att vi skulle ha ett tal multiplicerat med ett annat, och det vet vi att det kan vi aldrig få till 0. Så minst en av de här måste vara 0. Så antingen är x 0 eller y 0. Eller ska vi givetvis kan båda också vara 0. Men minst en måste vara 0. Och den här metoden, den fungerar då om man har en produkt som blir 0. Och därför heter den då nollproduktsmetoden. Och då kan vi ta följande ekvation. X multiplicerat med, och så har vi då inom parentes x minus 2. Det ska vara lika med 0. Och då är frågan, vilka värden ska vara på x? Ja, hade vi gjort som vi kan sedan tidigare, då hade jag använt distributiva lagen och utvecklat detta så vi får x i kvadrat minus 2x är lika med 0. Och sen så hade vi då använt den lösningsmetod som gäller för fullständiga andragradsekvationer. I det här fallet nu har en siffra med 0. Men det ska vi inte göra nu. Utan vi ska direkt angripa det här problemet eftersom vi har en produkt. Vi har x multiplicerat med den här parentesen. Då har vi en produkt som är lika med 0. Och då innebär det att antingen så är x lika med 0. Eller så är den andra faktorn, det vill säga det som står innanför den här parentesen, x minus 2 är lika med 0. Något av dem måste gälla. Och här kan man då lösa ut vad x ska vara. Ja, vad ska x vara för att om vi ska sätta det med 2 för att det blir 0? Ja, då måste x vara 2. Så nu har vi då två lösningar här. Den första lösningen är då när x är 0. Det kan vi då kontrollera genom att sätta in x och 0. Då får vi 0 multiplicerat med minus 2. Eftersom 0 minus 2 blir minus 2 kvar. 0 multiplicerat med minus 2, det är 0. Så den är bra. Och nästa lösning, x är lika med 2. Då sätter vi in x som 2. Då får vi 2 multiplicerat med 2 minus 2. 2 minus 2 är 0. Så 2 multiplicerat med 0, det blir 0. Så den lösningen stämmer också. Hur gör vi då om vi har en parentesmultiplikation? Ja, vi skulle ju alltid kunna använda oss av parentesmultiplikation och utveckla de här två parenteserna. Det vill säga multiplicera in varje term i första parentesen med andra parentesen och få ut en andragradsekvation. Men det behöver vi inte göra nu. Eftersom vi vet att om vi har en produkt som blir 0 så måste antingen den ena faktorn, i det här fallet den ena faktorn är av x minus 3, antingen måste den vara 0. Eller så måste den andra faktorn, x minus 4, vara lika med 0. Skulle inte någon av de här vara 0, ja då kan vi aldrig få att produkten blir 0. Nu kan vi då lösa ut vad x är i det här första fallet. Ja, då ser vi att x subtraherat med 3 ska bli 0, ja, då måste x vara 3. X subtraherat med 4 ska bli 0, då måste x vara 4. Och det innebär att vi har två stycken lösningar. Antingen har vi att x är 3
Det kan vi kontrollera, sätter vi in 3 här, får vi 3 minus 3 är 0. 3 minus 4 blir minus 1. 0 multiplicerat med minus 1, ja det är 0. Och så har vi då den andra lösningen. X är 4, vi sätter in där. 4 minus 3, det är 1. Och 4 minus 4 är 0. 1 multiplicerat med 0, det blir 0. Sen har vi våra två lösningar. Då kan vi ta ett till exempel. Här har vi då x upphöjt till 3 är lika med 4x. Och då är frågan, vilka lösningar finns det på x? Nu skulle man kunna tänka sig, eftersom vi har x i båda termerna, så kan vi då dividera med x. Men vad innebär det här? Jo, det innebär att vi i sådana fall får x upphöjt till 2 är lika med 4. Men har vi gått från en tredjegradsekvation till en andragradsekvation, och vi vet att en andragradsekvation har 2 lösningar och en tredjegradsekvation har 3, så det innebär alltså att vi tar bort en lösning. Den försvinner igen om vi dividerar med x. Så det kan vi inte göra. Det vi kan göra, det kan subtrahera 4 från båda sidorna. Eftersom då får vi då 0 på ena sidan. Och nu kan tänka sig, det här är ingen produkt. Nej, det är inte. Men vi kan använda oss av faktorisering. Bryta ut gemensam faktor. I det fallet så har vi faktorn x finns i båda termerna. Och då får vi då x i kvadrat i första termen. Minus 4. Det ska vara lika med 0. Här kan vi fortsätta att faktorisera. För här ser vi att vi har en kvadrat minus och 4. Det kan vi skriva om som en kvadrat genom att vi tar 2 i kvadrat. Det är lika med 0. Och då vet vi att om vi har 2 stycken kvadrater och minustecken emellan, så kan vi använda oss av konjugatregeln. Och då får vi då har vi alltså x multiplicerat med parentes x plus 2 multiplicerat med parentes x minus 2 är lika med 0. Och här har vi då en produkt. Och eftersom multiplikation av alla de här faktorerna ska ge 0, så innebär det att antingen så måste x vara lika med 0, det är x lika med 0, eller måste det som är innanför den här parentesen, den faktorn vara 0, alltså x plus 2 vara 0. Eller så måste det som är innanför den här parentesen, x minus 2, vara lika med 0. Ja, här ser vi att x är lika med 0. Kan inte göra så mycket med. Här, vad ska vi då addera? X, vi ska addera med 2 för att få 0. Då måste x vara minus 2. Och här får vi att x är lika med 2. Så innebär det att vi har 3 stycken lösningar. Där den första lösningen är x är lika med 0. Kan vi alltid kontrollera det. Antingen här eller där vi har faktoriserat. Sätter vi in x och 0. Då får vi 0 multiplicerat med 2 multiplicerat med minus 2. Och vet att 0 multiplicerat med någonting alltid blir 0. Så den stämmer bra. Och sen tar vi x lika med minus 2. Och sätter vi in x och minus 2 får vi minus 2 multiplicerat med minus 2 plus 2. Minus 2 plus 2, det blir 0. Så minus 2 multiplicerat med 0 multiplicerat med minus 4. Eftersom vi har multiplicerat med 0 så kommer vi 0. Så den lösningen är också bra. Och sen så får vi då x lika med 2. Och sätter vi in där så ser vi då att vi får en produkt där vi har ena faktorn. Så 0, alltså kommer hela den här multiplikationen att bli 0. Och vad är då skillnaden här jämfört med, jag påstår ju att om vi hade dividerat båda termerna med x, så försvinner en lösning. Ja, vi kan kolla vad som händer. Om vi dividerar båda termerna med x, då får vi x i kvadrat på ena sidan och 4 på andra sidan. Här har vi då en potensekvation, den löser då. Och då får vi 2 stycken lösningar, vi ska ta roten ur 4 och då får vi då att lösningen plus minus 2, det vill säga ena lösningen är 2 och den andra lösningen är minus 2.
Och jämför vi då med vad vi fått ut här, så fattas det en lösning sedan när x är lika med 0. Så, det här funkar inte eftersom vi vet att vi har en tredjegradsekvation och då ska vi ha tre stycken rötter. Så, vi kan inte dividera bort x för då förlorar vi lösningen.